Ja, jag står här med Niklas Lerbrink som ja, man kan säga har fått den här säsongen förstörd helt och hållet då. Men nu är du tillbaka och tränar för fullt eller? Ja, jag har kört några veckor för fullt här. Och det är väl, som jag ser det är mycket kvar att spela säsongen, så det är nu det roliga börjar, jag hoppas vara tillbaka. Ja, berätta för de som inte vet vad var som hände. Du gjorde ju en match där i Åkers som gick bra, men sen så var något som hände på träning va? Ja, då när vi spelade med Säte hemma så blev jag påkörd och fick väl en hjärnskakning då. Och det har varit ganska komplicerat, så det har varit väldigt frustrerande faktiskt att inte kunna vara med grabbarna. Så det... Ja, du har inte spelat en match här i C-serien efter första matchen där då. Hur har tankarna varit då med träning och sätta brev och sådär? Det är klart, liksom, bryter man armen så kan man ju cykla någonting. Men nu har det varit lugnt nästan 3 månader. Så det var frustrerande. Man kryper lite på väggarna hemma och saknar grabbarna och saknar hockeyn och sådär. Men man börjar på komma igång igen och det börjar bli roligt. Ja, vad tycker du laget där ute har presterat då? Jag tycker vi har nått vårt första delmål. Det var väl det här vi alla siktade på och nu är vi här och... Nu får vi göra det bästa av den här situationen. Ja, en vecka kvar till Allettan. Ni tränar för fullt nu här. Hur går tankarna inför börja med fredagens match borta mot Nyköping som är första matchen i Allettan? Ja, för oss är det perfekt att hoppa in i Hetlösven direkt. Liksom. Möta Nyköping borta, det kan inte bli mycket bättre. Och nu har inte du spelat några matcher, men lite nya lag också. Visby, Huddinge, Vallentuna och Nyköping då. Du och grabbarna, hur känns det att få möta lite nya lag? Det är klart det är kul att möta nya lag och åka till nya hallar och sådär, men vi är också ett av de här bra lagen, så vi vet att vi kan vara med och röra om, så det ska bli spännande. För egen del då, hur känns det i kropp då? Förutom skadorna som har varit. Jag tycker jag börjar komma igång bra faktiskt. Det börjar kännas så normalt snart, så jag hoppas vara fit for fight när jag väl är igång. Då önskar vi lycka till. Tack så mycket.